Vi hade på lager. Från och med nu kostar det pengar. Ja, ja, men okej då. Vi kan ta en till. Ska vi ta igång med dig? Nej, men... Ja. I Cesar. You know, I couldn't miss me feel.
Så här att jag skulle gärna vilja att de liksom pratar med varandra i tallarna. Skulle inte det vara fint för er också? Så jag vet inte om...
sweet potatoes empty. Walk out, you better come back home. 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 You better hurry, oh my baby, cause I'm your driving wheel. Ser ni hur vi tar oss in? Jävligt professionellt alltså. Ser glada ut.